Jag har x stycken tredjedelar plus x stycken femtedelar. och Det här är lika med 24 stycken femtondelar. Så jag försöker att förlänga de här bråda bråktalen så att jag får Och För att få femton här så multiplicerar jag med fem. Och då måste jag multiplicera uppen med fem. Jag förlänger alltså det här bråktalet, det här rationella uttrycket, med fem. Och här så gör jag likadant men med en trea. Så då får jag x, eh, x gånger 5 eller 5 gånger x. Jag får 5 gånger x här genom 15 plus då 3x genom 15 är lika med 24 femtondelar. Och nu så multiplicerar jag alla tre termer här med 15. Så jag tar gånger 15 där. Jag tar gånger 15 där. Så kommer den och den att ta ut varandra, den och den tar ut varandra och den och den att ta ut varandra. Så kvar här får jag 5 stycken x plus 3 stycken x är lika med 24. Det betyder alltså att jag har 8 stycken x är lika med 24. Jag dividerar båda sidorna här med 8 delat med 8 där delat med 8 där och då får jag att X är lika med 24 genom 8 som är 3.